hockeygymnasiet coach Anders Melinda, han var ju den andra gången. Man skulle skjuta enhandsbacken och så skulle man träffa plexiglaset. Enhandsbacken? Precis. Du har ingen makt med en hand. Stå helt still och sen bara vispa i vägarna. Men du har ju ingen makt alls här. Nej, bara dra i vägen. Stå helt still och sen bara vispa i vägarna så ska du träffa. Nu ska jag träffa, för att träffa ribban då. Va?